Jag är ute på Djurgården och njuter av en härlig höstmorgon här. Jag tänkte springa vid kanalen. Men jag skulle börja det här avsnittet faktiskt bara vara lite personlig. Jag lägger ut mycket här och delar mycket. Och kände bara att jag behövde göra det. För att mycket av det jag gör bygger på att jag har energi, har roligt. Men den här veckan har varit jäkligt tuff. För min mamma gick bort förra helgen. Mamma har varit sjuk sedan i februari. Så har jag vetat om att det här ska komma. Men ändå så slår det med jäkla kraft och har varit en extremt jobbig vecka. Men det är svårt att säga så mycket mer om det. Men jag vill mer dela när man ska lägga ut grejer här framåt när man skrattar roligt. Och när man också funderar så här, vad är första grejen som är okej att lägga ut en sån här grej? Men i vilket fall, jag kommer fortsätta ha roligt. Gäller njuta av livet. Och samtidigt ha tid att tänka, fundera och vara ledsen. Men också med en lite tönt i det här hela. Mamma har varit en av mina största fan genom alla år när jag åkt skidor och nu på slutet med Vätternrundan och Lidingöloppet. Hon tyckte de var jäkligt roliga att följa för att ha något att göra. Så för mig kände det så här, jag sa det till henne också och hon skrattade för att hon brydde sig inte om det. Men att man ville kämpa lite extra för att göra bra grejer och inte vika ner sig. Så särskilt när jag väl hade jäkligt tufft några av dem så var det något jag tänkte på. Så för jag ville att hon skulle kämpa så kunde jag inte vika ner mig själv. Så det gjorde väl att man orkade lite extra. Men inte för att det spelar någon roll. Men för mig blev det ändå så här när jag visste att hon satt och tittade. Och så var det bara kämpa och inte ge sig första taget. Men nu ska jag försöka dra igång träningspasset och njuta av det. Jag tycker ju träning, när man har lite jobbigt eller tyngre tid, så är träning jäkligt bra medicin. Jag tror inte man ska köra för hårt, men det rensar ändå skallen, tankar. Man får endorfiner, mår bättre. Så det är det vi ska göra nu. Och särskilt den här höstdag så är det ändå härligt med de här färgerna. När solen börjar skina. Så nu blir det faktiskt på med lurarna och dra igång träningen. Det ska bli skönt att få andas lite. Jobbigt, bena stumnade. Körde tusen, värmde upp typ 2,5-3 km, så sprang jag 1000 intervaller i kanaler. Jäkla fina löven ligger. Det tråkiga var dock att en grävmaskin började dra bort löven. Jag tänkte gå och fota lite för att få de fina höstfärgerna. Men jag vet inte om han hunnit dra bort det. Men kolla det här då. Stockholm Marathon på lördag. Jag ska erkänna, efter Lidingöloppet så visste jag att det här gick. Och började fundera så här, fasen kanske ska jag orka mig på ett maraton när man ändå är lite form av sprungit. Så efter Lidingö drog igång med löpningen snabbt och drog igång på asfalt. Men kände ganska snabbt att alltså det kroppen som jag klagade på vad det är innan. Det funkar, men jag tror inte jag skulle hålla för 4 mil. Och framförallt inte den dosen som jag hade behövt göra då de här 2 veckorna. Så får bli en annan gång istället. Men det hade varit lite kul att bara på uppstuds köra den. Men nu tänkte jag lägga ut det jag filmade förra helgen. Jag var ju nere i Båstad på resa som jag blev tvungen att avbryta. Men jag tänkte, varför bara slänga det? Jag lägger in det här. Så ger mig själv lite tid att göra andra grejer här i helgen och börja filma annat. Så spana in det nu. Sitter i bilen och är på väg söderut. Är på väg faktiskt ner till Ängelholm, Båstad och Bjärehalvön. Fick faktiskt frågan för jag var sugen på att komma ner och cykla, springa, spela golf. Och det kändes som ganska roliga grejer, så det tackar jag till. Så nu ska vi bara köra ner, så kommer vi ner ganska sent ikväll så börjar vi imorgon, se lite vad som händer. Men cykeln ligger här bakom, så jag tror det ska bli en cykeltur att börja med.
vindrutetorkarna på. Det regnar ute. Men ja, efter en härlig morgon, lite hotellfrulle. Var ner och käka hotellfrullen, det är alltid gott ju. Så jag är på väg bort mot Torekov eller Vejbystrand. Jag tänkte nog, det går en trail mellan dem som jag tänkte springa. Hela är 17, men eftersom Louise är inte med, jag har bilen själv. Så kommer jag springa någon sträcka, kanske dryga milen fram och tillbaka. Så jag tror att jag tänkte börja i Vejbystrand. Det regnar ute, vädret är det bästa, men fasen, det är höst. Det är sånt man får ta ju. Som ni ser, det är fastän inget höjda väder, eller som jag sa också. Det regnar, det blåser och planen var att cykla i morse. Men så kände jag så här, fan ska jag inte börja med att springa? Och så kanske man kan cykla i eftermiddag eller ja, när det blir lite mer uppehåll. Men det är läget att dra på handskarna, ha buffern som man kan dra upp. För det kommer ju blåsa in från havet. Men ändå mysigt, ska ut och springa den här trailen då som går upp mot Torekov. Jag tror det är 17 kilometer egentligen som man kan dra. Och eftersom jag då tillbaka till bilen så kanske det blir 5-6 km upp och sen tillbaka. Så det är en härlig runda. Jag vill bara springa sig varm här. Så fan, sen nu drar vi. På med klockan. Jag tror det kommer bli läge. Jag drog ner buffen nu. Och drar upp den igen. Man ser att det blåser ganska kraftigt från från havet. Och ja, det regnar ändå lite. Men det är kul att se den här. Jag har sprungit lite den här från Torekov. Men det är länge sedan så... Den kommer vi flyta på så här som en stig längst bort med vattnet. Härlig miljö att springa i, så jag tänkte säga på med lurarna och köra, men jag glömde lurarna så det blir inget sånt. Men i vilket fall, trampa på och njuta av miljön. Säga det blåser, det kommer säkert inte höra något, men ja, men jag sprungit 6 km och tänkte vända, så kanske man har 12. Jag kan hålla lugnt tempo, 5:36 tempo, som jag sa, bara hålla i pulsen, lite lågintensivt, skönt, njuta av omgivningen. Så har inte varit så kallt ändå, men nu är det dags att rulla tillbaka så man inte börjar frysa. Det var lite mer motvind på väg tillbaka. Brassar på bra här. Ja, det här blev en bra runda. Vilken jävla motvind det var på vägen tillbaka. Det blev ganska tungt faktiskt. Men jag höll ner tempot och pulsen också. Så jag tyckte jag höll en ganska låg intensiv skön runda. Det blev dryga 10-12 km. Så en bra tur. Och så blöt blev jag inte heller. Det var mer vind. Lite lätt dugg i luften bara. Så det är skönt som inte är dyngsur. Skorna är dock dyngsurna. För det var ganska mycket blöta partier. Men fan, hoppa in i bilen och på väg tillbaka till hotellet. Louisa sitter och jobbar där idag. Hon har ju hemmakontor så hon är med i helgen och gör lite aktiviteter. Idag sitter hon vid datorn. Men vi ska dra bort på lunch nu. Vi fick i oss en lunch här på Norrvikens trädgårdar och orangerie. Det var väldigt gott. Jag har inte tid att springa runt och putta så mycket, men det är jävligt cool, sjukt stor trädgård. Jag kan tänka mig när det är ännu bättre väder och ljus, att det kan vara väldigt kul att smyga runt här. Så nu ska jag tillbaka mot bilen, jag ska dra på cykelgrejerna och cykla tillbaka. Så det är kul att få en cykeltur i benen igen. Fasen, lite ruggigt väder att byta om mig, men vi gör så här, jag bara försöker skynda mig snabbt här. Ja, vilket jävla väder. Buffen åkte på här också. Känns som det kan bli kallt. Men, och det känns ovant att hoppa på cykel faktiskt, det är kul. Fan, det såg ingen bra. Får man ha buff när man cyklar? När man fryser måste man få ha det. Ja, så det är samma. Det känns ovant att hoppa på cykeln. För det är ju några, nu är det ju några veckor sedan, så... Ja, innan jag börjar frysa på, jag tror det var 3,5 mil hem till hotellet. Så det är bara att trampa på och köra. Kameran kanske inte kommer upp så flitigt. Men, jag har lagt in en rutt på... GPSen, så det är bara att följa.
som typ massa jävla potatisar, tänkte jag, men det ser typ mer ut som en rotselleri. Sjukt många alltså, jag blev tvungen att stanna och titta. Har ju varit med om bättre cykelväder alltså. GPSen strulade lite, så jag tog telefonen och kolla. Jag har hyfsat koll på vägen. Jag sa förut, det fastän inte bästa vädret. Jag har sån jäkla motvind. Jag vill ju snitta typ 25 med bitar, så jag har gått seger och jag typ tar mig knappt framåt, känns det som. Men det är synd, för det är så jävla fina vägar, så med lite bra väder hade det här varit helt magiskt. Nej, det där var fastän ingen höjdarunda. Det är jäkligt fina vägar, cykelvägar, så det är synd att det kanske inte var lite mindre vind och kanske lite solsken också. Men dock, det regnade inte, så det var positivt. Men jävlar, det känns som att jag stod still bitvis och var ovant att sitta på cykeln. Och när man hade sån här motvind så fick man också dåligt självförtroende och tänkte att man tappar formen sen några veckor tillbaka när det senast man cyklar, men jag tror inte det var det. Men i vilket fall, skönt, ett till pass. Nu ska jag ta mig här duscha. Ska vi göra oss lite redo, får vi ta en lugn fredag eftermiddag, så ska vi dra och käka middag. Det blir skönt.